Jump! Ny dag. Hemma i Ulricehamn. Så hade inte planerat att vara i Ulricehamn idag, men måste ju ut och köra morgonkardion. Riktigt fint väder. Nästan 19 grader. Klockan 10:30. Och jag hade inte med mig någon BCA, grön te och allt det där. Men så hade farsan den här hemma. Amino Energy. Och det är ju BCA med grön te och massa andra aminosyror. L-tyrosin, allt möjligt. Carnosin, som jag antar är typ carnitin. Så det var ju perfekt. Tror det finns på gymgrossisten fortfarande om de inte har slutat med den här. Den är typ ett år gammal. Blanda ner den i glas här. Vi har ingen sån trappa här precis, men vi har något ännu bättre. Riktig backa alltså. Precis bredvid huset här. Så jag kommer gå där. Smakar gott gör den också. Fruit Fusion. Bara in här. Nu. Det här är nice. Lugna Ulricehamn. Shorts. T-shirt. Sol. Ulricehamn har något speciellt på sommaren också. Men det har även västkusten. Du vet. Nu blåser det ändå lite, men det blir alltid himla varmt för det är inte mycket blåst alltså. Så det är nice. Och här ser ni. Jag vet inte om ni ser här, men det lutar ganska brant upp här. Jag är på första rundan upp och jag kommer ta hårt att jag trappar alltså. Fy fan. Den sista biten är så ruggigt brant alltså. Kolla. Morsans och farsans hus. Nu ska vi träffa världens bästa katt också. Hello there! Det här är Hobbe som är 16 år nu, så han börjar bli gammal. Han är hungrig. Du är hungrig, Hobbe? Träningsdags. Det blir en promenad ner till Nordsjöllens här i Ulricehamn. PVO, Optimum Nutrition's Amino Energy Fruit Punch. Nej, inte Fruit Punch, Fruit Fusion tror jag den heter. Den är riktigt god faktiskt. Det är BCA med koffein, grön te, lite andra bra aminosyror. Han är inte filmat något inne på gymmet idag. Lite bråttom, ska med tåget hem så gå hem och käka. Jag måste röra sen åka till Ljung för att gå på tåget där. Åka mot Uddevall. Så, men bra axelpass. Kul att variera gym lite, kör där och stam. Vad fick morsan? Matdags. Jag har två matpåsar med mig. Kyckling och ris i påsar. Så ska jag äta den ena nu. Kolla vem som tog upp mig från tåget. Sitter och käkar mitt sista mål, lax, broccoli, så sjukt gott, det här är riktigt gott. Jag vet inte om det här är bäst eller det målet jag har med biff, ananas och ris, som är efter träning. Båda de är riktigt goda. Det är liksom lite fetare. Två veckor på diet, avklarat nu. Totalt under de här två veckorna nu så har jag gått upp 1 kilo. Så 1 kilo upp, men formen känns bra, ser okej ut. Ingen ska klaga på. Det är bara att fortsätta träna hårt, äta rätt, så kommer det här bli bra. Idag, nu, innan det här året, så var jag riktigt hungrig faktiskt. Jag har varit några gånger innan jag var hungrig. Sen ibland så är jag bara, jag orkar inte äta. Så det varierar. En sån här liten story tidigare, när jag har varit typ off-season. Jag har ofta glömt mat som har lagat, haft i mikron.
inte hänt liksom att jag vaknat upp dagen efter, hittat gröt eller något annat i mikron som skulle ätit dagen innan. Det är helt sjukt. Jag liksom glömmer av mat. Mitt värsta exempel är nog från 2012 tror jag. Då satt jag och spelade Skyrim på datorn. Helt inne i det här. Hade ställt in kyckling i ugnen. Och sitter och spelar och så bara, fan det som luktar bränt. Det luktar bränt. Och så bara, just det, kyckling i ugnen. Och då har han stått där i över 3 timmar. Helt sjukt. Nu har jag knappt någon tid att spela alltså. En hel del jobb kvar att göra egentligen. Kommit halvvägs i redigering på det här klippet, men jag tar det imorgon förmiddag faktiskt. Och gör klart det. Så nu ska jag sova. Lämna gärna en like. Dela klippet med någon ni tror kan tycka det är intressant, roligt. Om ni ska handla på Gymgrossisten så har ni min länk här. Den kommer direkt till min produktsida med mina rekommendationer. Jag tror det finns en del bra rabatter där. Och sen så finns det alltid en hel del bra rabatter i webbshoppen. Så hit me up på Snapchat om ni behöver hjälp med något. I feel paralyzed.